guys! Nej, men ta det lite lugnt. Satt med! Okej, nu. Challenge, eller ja, vi ska kalla den för det, men det heter typ most likely to challenge eller någonting. Och det är då att vi ska ta hålla upp skit där, du får hålla upp vad det där. Ser man ens vad det är så? Ja, Issa står det här för det fick typ inte plats och vad det där. Och så tar vi upp typ ett påstående, så ska vi så här, hålla upp vem vi tycker att vi är liksom. Ja. Så fort som möjligt eller vad ska vi säga. Oj, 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 nu tappar jag grejer. Så vi, men du får ju inte, du kan ju inte vara på andra håll. Men då köra på det här så? Fortsätt titta. Första frågan är, vem som har störst chans att kissa på sig sina byxor? Det är jag, det är helt självklart att det. Ja, här får ni er repris ifall ni missade. Nej, jag kommer kissa på. Kom! Fråga nummer två är, vem är det störst chans att den tar kontroll i en konversation? Det är jag, helt alltså, klart. Hon typ är typ, vad gör du? Jag typ står där och kör feg och bara, hej. Fan, ni kan döda mig, det är okej. Okay. Vad gör du? Ni kan inte pilla på mig! Ja, men det är jag. Fråga nummer tre är, vem har störst chans att bli trött? Alltså, jag tycker Isabel. Nej. Du somnade en gång när jag pratade med dig. Ja, det tycker jag. Jag tycker Isabel. Jaha. Visst, ja. Jag är ganska trött i skolan då. Men... Okej, fråga nummer fyra. Vem är det störst chans att man ska gråta i allmänheten? Isabel, helt klart Isabel. Det är helt klart. Jag grät mig till ett A. Ja. Kolla, hon fick ett B och bara... Fick hon ett A. Fråga nummer fem. Vem är det störst chans att man glömmer av något viktigt? Oh my god, den här är så Isabel. Alltså jag kan typ säga någonting jätteviktigt och sen efter någon minut bara, va? Men jag hör det jag vill höra. Fråga nummer sex är, vem är störst chans att somna när man pratar? Nej, ramla. Ramla, nej. Vadå ramla? Jag lärde fall asleep, men det står bara fall. Ram! Men det är störst chans att man ramlar när man går. Nej! Du ramlar inför din crush? Men du är så klumpig. Nej, det, det hände en gång och det var för att jag... Men... Men jag tycker att... Alltså ingen av oss direkt, men... Oh my god, för många. Du är inte min crush. Fråga nummer sju är, vem är störst chans till att bli divig eller att vara en diva? No comments. Alltså du är alltid en diva så. Då, vem är det störst chans att skratta vid fel tillfälle? Jag börjar skratta. Jag skrattar typ så här när någon typ så här bråkar, jag bara alltså så här, jag kan typ inte hålla mig för skratt. Men ifall någon typ gråter, då kan inte jag heller hålla mig för skratt. Jag bara bland. Men liksom jag gör det inte så himla fint som hon gör det så. Nej, jag gör det inte. Vem är störst chans till att bli irriterad över små saker? Oh my god. This is. Aj, inte. Men jag irriterar mig på så himla många saker. Om man gör en liten sak, du bara... Oh god, och så håller du på med, bara... Vad håller du på med? Man bara, chilla på livet, gumman. Okej, så överdrivet, men jag blir lite irriterad. Fråga nummer 10 är, vem är störst chans att ta hand om en annan person som är sjuk? Men jag tycker jag är sån som stöttar folk när de är ledsna. Men alltså, men det, då är man ju inte sjuk. Ja, men sjuk. Sjuk i huvudet.
turning on in my head. Nej men alltså, vad var då sjuk? Gå hem och bara... Men gå hem och ta hand om det. Minns inte du när du var sjuk? Jaha, jag sa att jag sa till dig, vad ska jag komma med choklad? Alltså jag var så himla omtänksam, du bara nej. Men jag orkar inte. Det är jag. Nu kör vi på en till spalt för att den här är klar nu så vi tar kör vi en annan spalt. Fråga nummer 1 på den här spalten. Vem tror ni är den första som kommer förlora oskulden? Ja men det är bara Shane som det. Alltså hon sitter hemma på ditt rum och kollar på Harry Potter helt ensam och gråter. Då gör jag aldrig. Det kommer aldrig få en kille om det är helt så. Vem missar chans till att titta på animerat? Du sitter ju och tittar på Nalle Puh hela tiden. Ja. Men han är min man! För 10:e gången. Tror jag var det? Du fan inte min man. Oh, oh my god! Förlåt! Vem har... Fråga nummer... påstående nummer 3. Vem har flest bröder eller syskon? Eller, nej, kör om bröder. Vem har flest syskon? Jag har, alltså när man räknar med säga alla bonussyskon, så har jag 4. Ja, det var inte jättemånga. Fråga nummer 4, vem har störst chans att börja röka? Nej, jag vet. Ingen av oss. Ingen. Ingen, alltså båda hatar det. No. Fråga nummer 6, vem har störst chans att bli lärarens husdjur? Alltså jag fattar inte riktigt. Nej men typ såhär, lärarens lilla favoritängel. Jaha, väl. Jag bara, du fjäskar alltid på, vad fan klär det helt? Ja men man gör, alltså jag är bara ärlig, okej jag skulle aldrig kunna på mig sånt där men vad hon har för jävla bara ärlig, vad är det för ärlighet? Om det passar ju på henne kanske. Och du där, hej Kimpa! Hej! Vem har störst chans att vara med i ett band? I know music. Nej men jag är inte jätteduktig på musik men man kan... Hallå! Du hela... Jag tycker ju det är jag för du sjunger ju typ aldrig. Men man behöver ju inte sjunga för att vara med i ett band. Nej men jag har aldrig sett... Du kan ju inte spela trummor, du bara... Fan vad taskigt. Det är lite Gangnam Style bara. Båda. Hej. Som jag sa. Bossen. Vem har större chans att bli kändis? Och du gissar Belle att hon har ju en YouTube-kanal. Ja. Det lät så sorgsen. Inte ens klar för mig. Jag sa att jag vill också bli det. En supermodell. Men jag har tittat på toppmodell sen jag var kanske. Okej, inte alltså jag har ingen erfarenhet och sånt, men jag gillar att ta foton och sånt där liksom bara. Det gör man, men alltså jag kan rätt så mycket i supermodellvärlden. Vem är den som smsar mest? Helt klart Isabel. Tog det an. För jag är som att säga hela tiden. Vem är mest energi? Ja. Du får typ... Alltså du får såna här kickar och bara typ... Ja. Men du är inte bara alltid såhär bara... Din energi är typ bara hej. Min liksom bara hej. Vad gör ni? Nej men jag har ganska mycket energi. Den här. Vad är det jag gör till såhär? Jag är typ så när jag var. Vem har störst chans att få barn? Ara. Jag har såhär längtat efter att bli vuxen och skaffa mitt egna liv, känner jag. Ja, det var väl alla vi tänkte ta, men... Tack för att ni kollade på videon. Hej då! Nej, men ta det lite lugnt. Jag måste ju berätta. Aha. Jag fyller år imorgon! Jävla skit! Hej då!